ett exempel på en binom ekvation som vi ska lösa. Och nu är den skriven på den här formen så att vi har 2z7 plus 256 genom roten 2 gånger 1 plus i är lika med 0. Och då skriver jag om den först på, så att den hamnar på en annan form. Så vi skriver om. Så att vi får den på en form som vi känner igen. Och då handlar det om att flytta över den här på andra sidan, eller subtrahera den här biten från båda led. Och då står det ju 2z7 är lika med minus 256 genom roten 2 gånger 1 plus i. Sen har vi 2z7 och då dividerar vi med 2 i båda led. Dividera med 2. Så att vi får z7 fri till vänster. Och vi noterar att 256 är ju lika med 2 gånger 128. Så när jag dividerar med 2 så kommer det stå minus 128 genom roten 2. 1 plus i. Okej. Okay. Så nu ska vi lösa den här binomekvationen. Och det gör vi genom att överföra den här på till polär form. Och då noterar vi då, ska vi rita upp, var ligger den här, var i komplexa talplanet ligger det här talet då. Och då ser vi att vi har ett minus. Så att vi kommer ligga någonstans här borta. Det här är minus 128 genom roten 2. Och den där är också minus 128 genom roten 2. Så att vi får ju en triangel så här där båda kateterna är lika långa. Det gör att den här vinkeln här är ju pi genom 4. Men argumentet för vårt tal, det kan vi skriva som det här argumentet. Och så kommer vi ihåg att den här går ju medurs och det är en negativ vinkel. Så att den här vinkeln, det är ju, om vi delar upp här så har vi 1, 2, 3 stycken pi genom 4. Och tar vi ett steg till, den 4 pi genom 4, då har vi precis 180 grader eller pi. Så att den här kommer heta minus 3 pi genom 4. Och så alla vinklarna då. Och det här är vårt argument, alfa. Okej. Okay. Så det var argumentet för högerled. Och då ska vi ha beloppet av högerled då. Så beloppet. Och det är minus 128 genom roten 2. 1 plus i. Och så har vi minus 128 genom roten 2. Kan vi sätta beloppet och så har vi beloppet för 1 plus i här. Och tar vi beloppet av ett negativt tal så får vi ut den positiva biten. Och sen är beloppet den där som blir 1 i kvadrat plus 1 i kvadrat och roten är 2. Så det är 128 genom roten är 2. Gånger roten är 2 också.
Det här är ju roten ur 2. Och så har vi roten ur 2 i nämnaren här nere. Så roten ur 2 genom roten ur 2, det är 1. Så vi får 128 bara kvar där. Och vi noterar att 128, det är ju 2 upphöjt till 7, va? Två plus 5 är 32, 2 plus 6 blir 64, 2 plus 7 blir 128. Okej. Okay. Så att ekvationen... Så ekvationen på polär form, den blir ju då... Så vi har här då... Z upp till 7 gånger e plus i 7 fi är lika med... Och så har vi den här, skriver den 2 upp till 7 gånger e upp till i, och så hade vi den här vinkeln om minus 3 pi genom 4 plus 2 pi k. Så att den här likheten är att vi får en likhet för beloppet. Två komplexa tal är lika om kräver att beloppen är lika, och det gör ju då att z upp till 7 är lika med 2 upp till 7, och det är ju då att beloppet av z måste vara lika med 2. Och sen har vi det för argumentet då. Och det är ju då 7 fi till vänster, och till höger så har vi minus 3 pi inom 4 plus 2 pi k. Så att fi får vi när vi dividerar båda leden med 7. Och då har vi 7 gånger 4. 7 kommer ju hamna i nämnaren här. Och då har vi i nämnaren har vi 7 gånger 4 som är 28. Och så har vi 2 pi genom 7 gånger k här. Så att då får vi att lösningen blir då vi har z är lika med beloppet till 2, och sen har vi e på ett i minus 3 pi genom 28 plus 2 pi genom 7 gånger k. Och i det här fallet så måste vi ta 7 stycken på varandra följande värden på k för att få de 7 lösningarna vi söker då. Så vi börjar med k lika med 0, så det är 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så det är 7 stycken.